Hej, jag heter Isak Moge. Jag är ordförande Drukat IK. Drukat IK, det betyder tålamod, idrottsklubb. Namnet på somaliska bakgrund, somaliska ord. Men det är inte betydelse. Men vi har valt att laget heter Drukat IK. Det betyder tålamod, idrottsklubb. Vi har startat 2012. Och idag vi har fyra lag. A-laget som spelar i serie och en B-laget som spelar i serie Östergötland. Också B-laget som heter utvecklingslag. Och vi har pojkar 15 och 14. Sen vi håller på att starta B8-åriga det här året. Drukat har aktivitet här i området Kigatorp. Mötte Brooklyns idag. Maanta waxaan u lahayn kulan ciyaareed, laakiin waan ka xumahay kumaanu guuleysan ciyaarta. Ciyaartu waxay ku dhammaatay eber iyo saddex, mar kastana lama guuleysto. Waa in farxad laysu muujiyaa, way dhacdaa in lagu daraysto. Laakiin waa in aan la niyad jabin ee qorshaha dambe layska dhisaa. Och varje vecka vi har minst tre match, en hemmamatch eller två hemmamatch, två bortamatch. Vi har spelat igår ett match i IFK Norrköping, B15 mot Drukat IK, B15 i Skigatorp. Och vi har... Jag heter Jonny Sjön och representerar Stjärnorps SK utvecklingslag. Och vi har precis spelat en match mot Dulkad. Och vi hade tur och vann till slut med 8-6. Maga Aigua Johansson, hadan ka hadlo sida ay kooxdu horumar u samaysay. Waxaanu hadda la ciyaarnay kooxda Dulkad. Nasiibna waxaanu u yeelanay inaan ku guuleysano. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 8-6. Laakiin kooxda Dulkad way soo manaayeen, waxna ma yaqaaniin. Taas darteed ayay u guuldareysteen. Jag tycker vi genomför den bra faktiskt. Det är ju inte viktigast att vinna. Vi har ju trevligt, bra väder och allting. Och... Det här i Skigatorpplanen och vi tränar minst tre gånger per vecka. Och det finns flera som ansvariga träning och jag som ansvarig huvudansvarig i hela laget. Vi vill att vissa folk som vi kommer från andra land, vi kommer hit. Vi måste visa respekt, vi måste visa vad vi kan. Vi har valt att komma in i integration oavsett vilket sätt som vi kan komma in i integration. Det är därför vi har startat den här gruppen, den här fotbollen. Den som viktigaste om man kan komma in i integrera folk.